man är. Äntligen har vi fått igång den här exklusiva som är vrak från Columbus tider. Äntligen har vi fått upp den nu. Ska vi se här om det funkar. Håller ni på och grillar eller röker ni cigarrer? Ser ut nästan som vi grillar. Trodde det var en cigarrtest, ja. Ja, du. Vad blir svaren? Dessa gamla cigarrer. Jaha, ni höll på med cigarrtest här i MGB-klubben. Det tog ju sin tid, men... Ja... Var det värt det? Den är på gång. Jag ser det. Ryker det i vilt där? Det är en riktig cigarr.